Younger av och med Seina Bosei i morgonpasset i P3. Och nu när vi är tillbaka, vi ska prata om vem Einstein var och hur han gick från college dropout till den största och mest inflytelserika akademikern. Och till hjälp av det och till hjälp så har vi också idéhistorikern som vår morgongäst här, Gustav Källstrand. Både lili och bra. Oj, vilken stor dag, Gustav. Wow, vad hände där? Jag ville bidra. Gustav. Ja, men jag tycker det är snyggt. Men du får hitta någon annan, tror jag. Ja, jag tror du får omvända så att gena kommer först och sen namnet. Nej, jag tycker det blir konstigt att säga Gustav och sen Hur är läget, Gustav? Ja, hur är läget, Gustav? Bra. Ja, äntligen lite välkomnande som man känner att man förtjänar, ha? Ja. Jag älskar din ödmjukhet. Finally, I'm home. Men vi ska ju avmätt, väl mött. Ja. Nej, det är inte. Nej. Det är något mer. Vi ska ju prata om Albert Einstein idag. Och vem, vi ska ju börja med, vem var Albert Einstein? Och hur var han i skolan? Alltså, var är han född? Vilka syskon hade han? Vad gjorde hans föräldrar? Hur började hans liv? Allt sånt. Sammanfattningsvis, vem var han? Just det, han föddes 1879 i Ulm i Tyskland. Åh, jag älskar Ulm. Jag ska bara nej, det är inte så många som var. Men han och växte upp delvis i Tyskland, men framförallt i... Ja, han flyttade runt en del, kan man säga. Mm. Och apropå syskon, han hade en syster som hette Maja. Mm. Eller Maria, men kort Maja. Och en sån berättelse som finns just kring Einsteins barndom sägs att han började prata sent i livet. Mm. Och det är inte riktigt sant, men det finns en massa myter kring det. Därför att, och man vet att det är därför att en av de saker som han lär ska ha sagt tidigt i livet var när han fick sin syster, och han snart 3 år. Mm. Så gick han fram till vagnen där hon låg, eller någon sorts liten krubba. Och så tittade han på honom och så hade de sagt att nu ska du få något nytt spännande. Och så tittade han och frågade, var är julen? Han tänkte sig att det skulle vara jul på, som att hon var en leksak. Ah! Och då var han 2,5-3, så att då innebar att då hade han så hyfsat bra. Redan då tänkte han annorlunda. Ja, och hade ganska bra språkutveckling, så han kunde snacka. Var är julen, och gud. Men alltså, hur blir man en college dropout och hur hamnar man där? Nej, inte college, eller? High school. Han gick i skolan, förstås. Var han exceptionellt duktig i skolan? Ja, det är också en sån myt som finns att han ska ha varit dålig i skolan. Men det var ju förstås inte. Han var Einstein, han var skitsmart. Mm-hmm. Men däremot hade han jättesvårt för auktoriteter. Så han hade svårt att göra som lärarna sa. Lärarna tyckte illa om honom. Mm-hmm. Och han Einstein, tyckte was ist ein und ein? Drei. Ich weiß nicht. Han var ungefär så. Så han... Helt enkelt, han hoppade av högstadiet, eller gymnasiet, för att ägna sig åt forskning på egen hand, vilket är rätt unikt. Men vadå, så han går, alltså han är vadå, var i high school, 18, 19, 16, 16 bast, och han pallar inte med att de här jävla lärarna ska komma och säga åt honom vad han ska lära sig, så känner han, vet du vad, jag tar tag i det här själv. Ja, ungefär. Som ja. Typ en Einstein. Men det känns ju som att föräldrar hade lite åsikter om det på den tiden också, kan jag tänka mig. Ja, men de hade flyttat till Italien och lämnade kvar honom för att gå kvar i skolan själv. Så att det, ja, de var inte helt nöjda, men... Han var 16 och fick vara ensam hemma. Det är klart han hoppar av skolan. Det första han gjorde var att hoppa av skolan. Men ja, det, kanske. Men hade du sen gått och tyckt att det roligaste du kunde göra var att åka till Schweiz och läsa på för att komma in på Tekniska högskolan i Schweiz. Ja. För, eller i Bern. För det var det som han gjorde. Han tyckte att det fanns en teknisk högskola i Schweiz som man kunde komma in på utan att ta examen från gymnasiet. Mm. Och det var faktiskt... Einstein är inte den enda forskare som har gått där. Även Röntgen som fick första Nobelpristagaren. Är det han som uppfann röntgenmaskinen? Ja, röntgenstrålarna i alla fall. Ja. Ja. Cool. Ah, shit, att du kunde det, Kodjo. Slutledningsförmåga. Ja, jag vill inte kalla mig själv en Einstein. Men vänta, fortsätt, Gustav. Förlåt, Gustav, fortsätt. Ja, nej. Så att han kom, där kunde man gå även om man inte hade examen. Och där sökte Einstein in. Och då ser man ungefär hur begåvad han var. Och vilka begränsningar han hade. För där, första gången han sökte in, så kom han in. Han klarade den delen av inträdesprovet som var matematik och fysik, alltså naturvetenskap. Mm. Även fast han inte hade läst så mycket av det? Eller? Han läste på egen hand. Han läste på egen hand. Han ordnade det själv. Mm. Och däremot så hade han svårare för språk och historia, delarna. Mm. Och, ja, däremot var han hyfsat bra på filosofi, och så han var inte på något sätt obegåvad. Hans föräldrar hade en god vän som hjälpte honom att läsa på.
om just filosofi, så gav honom Kants kritik av det rena förnuftet. Vadå? Kant, tysk 1700-talsfilosof, skrev en bok som heter Kritik av det rena förnuftet. Aha. Den är 650 sidor och sånt där. Och det är väl... En liten novell. Ja, det tror jag att det är den svåraste bok som... Man brukar säga den svåraste bok som finns. Mm-hmm. Kant skrev själv en kortare version av den för att förklara vad han egentligen menade. Men svårare än Benny Boxare? Ja, det är absolut jättesvårt. I den klassen kan jag tänka. Mycket svårare. Och den tyckte Einstein, den läste han ganska obehindrat och tyckte den var spännande och intressant. Nej! Och han var ganska... Han var ju en Einstein. Jo, jag vet. Mm. Ja, men för att han klarade sig bra. Mm. Jag måste bara... Jag tycker vi går för fort fram här. Du sa att när han var liten så flyttade han runt mycket. Vad gjorde hans föräldrar för någonting? Varför? Hans pappa var ingenjör och uppfinnare egentligen. Aha. Mm. Eller framförallt ingenjör. Han hade en del olika... Startade egna firmor som gick mer eller mindre bra, kan man säga. Han var ganska... Man säger ibland att samma egenskaper som gjorde honom bra som trevlig som människa gjorde honom dålig som affärsman. Han litade lite för mycket på folk och lånade gärna ut pengar och så. Så Einsteins pappa var ingen Einstein? Nej, men trevlig. Ja. Okej. Och mamman var hemmafru då, eller vad? Ja, det får man förmoda. Okej. Men då fick han ändå med sig hemifrån, tänker jag, någon slags så här... Ingenjörstänk Vänta, man kan skapa någonting utifrån något som, alltså göra saker som inte finns. Ja, lite absolut, men det där är lite, man ska nog inte dra först och växla på det, och det gäller inte bara Einstein, utan när man tittar på liknande personer, alltså människor som får enormt inflytelserika kreativa idéer som är väldigt nyskapande, det är de man brukar kalla för genier. Så tittar man på sådana genom historien, så är det väldigt sällan som man kan förutsäga vad de ska komma, att man kan se utifrån föräldrarna att man är intresserad av det och det, utan oftast det finns ju sådana fall, men oftast är det så att de här, inte uppstår i ett vakuum, men att den här begåvningen visar sig oavsett vad föräldrarna har. Det går liksom inte att förutspå, det finns inga saker som man kan säga, det är så här man ska göra för att det ska bli ett geni. Nej, tvärtom. Det är just missionären, då får du ett geni. Ja, de som är ganska duktiga brukar gå förutsäga, folk som blir allmänt framgångsrika, men de som blir på den nivån som Einstein är så brukar det vara väldigt svårt att så här pricka in hur... Vad det var. Ja. Det som ska hända, det finns en del saker, men det viktigaste man kan förutsäga, och det händer i Einsteins fall, det är att man ska arbeta hårt och länge på någonting. Och ha hyfsat med tid till det, men det är egentligen det enda man kan säga. Vi ska prata mer om Einsteins livsporträtt här i morgonpasset i P3 efter det här.
Don't Wanna Hear About Your Band med Tiger Bell i morgonpasset i P3, och vi sitter och pratar med Gustav Källstrand om Einstein, och vi har kommit fram till, eller vi har fått reda på att han var en obstinat jäkel, i alla fall i skolan. Problem med auktoriteter. Ja. Vem har inte det i skolan? Nej, precis. Och vad var det som hände då när han hoppade av skolan? Vad var det som hände? Vad var liksom grejen? Var det så att han hade råkat i klammer med en lärare och bara, nu skiter jag i det här. Nu kör jag mitt eget race. Nej, det var nog mer en samlad upplevelse av missnöje under flera år. Mm-hmm. Vet man vad han var missnöjd med? Var det bara att han ville vara obstinat för att vara obstinat? Eller var det så här, nej, jag tycker inte man ska lära ut så här? Ja, snarare det senare, att han var... Han ansåg alltid att skolans uppgift inte var att, och det här pratar mycket om senare också i livet, att skolans uppgift är inte att alltså korvstoppning och plugg, det är inte att man bara ska lära sig en massa fakta. För att de inte annat tyckte han själv att han var dålig på det, utan skolans uppgift, en bra skola ska lära eleverna att tänka. Och det tyckte han själv att den skola han gick i var dålig på. Senare i livet, det finns en berömd episod när han kom till USA, och då, tidningarna skulle då testa hur smart han var, så redan då började man prata om Einstein som liksom, ja, du är ju en Einstein, så då började man fråga allmänbildningsfrågor, bland annat frågor om ljudets hastighet. Då sa han bara, det har jag ingen aning om, det kan, men om jag behöver ta reda på det så kan jag slå upp det. Word. Fast för de hade inte Google då. Det där är ju väldigt känt att han var liksom, det är ju en väldigt känd grej han sa. Men vad hände efter han inte kom in på den här teknikskolan? Ja, han kom in på den, han fick vänta ett år helt enkelt. Sen kom han in på tekniska högskolan. Så att han kom in där, och där, men även så att säga på universitetet sen, så fick han motsvarande problem, därför att han lyckades göra sig ovän med professorerna på universitetet. Hur då? Genom att ifrågasätta dem. Det var inget som var vanligt då, eller? Att man ifrågasatte en professor? Det finns alltid en sån i varje klassrum. Ja. Nej, för då? Vad menar du? Ja, jag var bästa kompis med han på genusvetenskapen. Ja. Ja, precis. Ibland var det kul, ibland var det mindre. Jävla Einstein, håll käften, vi bara går ifrån lektionen. Ja, och så när man just är, kanske som lärare på universitetet, så upplever man att alla de som är så jobbiga och ställer jobbiga frågor kanske inte är Einstein-kaliber på. Nej. Men ibland är de det, så det är värt att lyssna på dem. Man kan väl säga att i Einsteins fall så hade han väl kanske ibland fog för, och inte allt, men kanske inte alltid heller. Det är ju, även om man då, som man sa själv, fantasi är viktigare än kunskap inom vetenskap, så en viss mått av kunskap kanske man behöver. Och han var senare i livet lite missnöjd med att han hade kanske inte lyssnat tillräckligt mycket på, åtminstone på matematiken, för han tyckte att det var svårt. Einstein tyckte även senare i livet att matematik var svårt, vilket man kanske inte alltid tror. Men vadå, på hans nivå matematik? Inte så här Pythagoras sats, och han bara, aj, basistas! Nej, just Pythagoras sats är kul, för det är den här sommaren när han hoppade av högstadiet, så ägnade sig åt att hitta på nya bevis för Pythagoras sats. Så att, den tyckte han var kul. Hobby. Men utan mera just den, ja, lite mer avancerad matematik tyckte han var krångligt. Och då började han i alla fall där på tekniska universitetet. Gjorde sig ovän med alla? Jag gjorde sig ovän med lärarna och lyckades, så att när han var klar på universitetet så alla andra i hans klass som klarade examensproven fick så att säga någon sorts assistentjobb på universitetet, utom han som då fick bli arbetslös. Han klarade också alla test. Han klarade proven, precis. Han fick sin examen. Men då började han ägna sig åt att, bara apropå auktoriteter, så började han skicka brev till kända fysiker runt om i Europa för att be dem om jobb. Det var dåtidens mail, för er som inte... Ja, precis. Bra, Dave. Och han, bland annat skickade han, och det är lite intressant, för det är lite ovanligt att de gör så när man söker jobb, att han skickade brev till fysiker, påpekade vad de hade gjort för fel i sin senaste artikel, och skrev att apropå ingenting, kan du tänka dig att ta emot mig för att jobba i ditt laboratorium? Så var det lite så här, the game? Förstår du? Att han vill få dem att tycka om dem genom att trycka ner dem lite. Och bara så här, das is wrong, das is wrong, das is wrong, das is very wrong. Would you like to work with me? Jag gillar det du sa om elementär fysik, men du är bra på annat också. Kanske, jag tror faktiskt...
Hur gick det för honom? Man vill ju hoppas att det var så att, han var så med, att det var en sån strategi. Det är oklart om det var det. Men det var han en liksom en alltså så här, var han awkward, vad säger man nu? Konstig, var han en egen? Var han liksom en märklig person? Vad hade han för relationer med andra människor och så här? Var han lite den här obekväma som bara ifrågasatte hela tiden, eller vad, hur var han? Var han också hade han kompisar? Var han ett socialt geni också? Det verkar inte så. Han hade kompisar. Han hade senare i livet brukar folk säga om honom att han, hans biografi om honom står ofta att han var vän av mänskligheten men inte av människor. Men det är lite orättvist, därför att han hade en hel del nära relationer. Han hade ju familj och var gift och så vidare. När gifte han sig? Han gifte sig första gången med en av sina klasskamrater på universitetet. Så skilde han sig från henne och gifte om sig när han var ungefär, då var han 40. När han skilde sig, när första han gifte sig, var ungefär 20-årsåldern. Han fick först ett oäkta barn med sin fru som också en spännande historia. Mm-hmm. De fick alltså ett barn upp 1900, om jag minns rätt, 1901. Mm-hmm. Så ganska tidigt medan de fortfarande studerade, och de hade inte möjlighet att gifta sig och så. Och det barnet försvann. Eller de vet vad som hände med det, men ingen annan vet. Mm-hmm. Det var en flicka, förmodligen adopterade som bort, men om hon överlevde eller om hon dog, det vet vi inte. Utan hon bara försvann ut ur historien. Mm. Och var ganska okänd i Einstein-historien fram till 60-talet, när man liksom hittat att hon hade funnits. Så att de lyckades liksom bara radera ut henne ur historien. All right. Men, ja. Så det gifte han sig. Men så han var gift liksom tidigt i livet och hade mycket kompisar. Och det är lite det som var hans räddning, för efter universitetet, så som sagt, han hade ingen jobb och det var inga forskare som ville ta emot honom. Men det var en kompis till honom som fixade ett jobb på Patentverket. Aha, men, ja, just det. I Bern. Mm. Så han blev tredje klassens tekniska assistent, teknisk expert på Patentverket. Mm. Och det här liksom... Det här är börjar på något sätt, är det inte det? Ja, det då fick han tid att sitta och jobba. Och det är lite intressant därför att under den tiden så har han var småbarnsförälder, har ett jobb på heltid, fru, och han kommer hem på kvällen ibland, men han går också till krogen med sina kompisar kanske inte så soft. De kallar sig för gänget kallar sig för den olympiska akademin. Mm. Soft. Och diskuterade gärna filosofi och teoretisk fysik. Ja, det är så när vi är ute. Men så han liksom tog sin huvudaktivitet och gjorde det till en hobby för att han inte kunde jobba med det då för tillfället. Alltså, det är ju nyckeln till success. Och jobbade med det också på jobbet när han skulle gjort annat egentligen. Mm. Ja, eller han lyckades arbeta undan ganska mycket snabbt. Han upptäckte att han var rätt duktig på det här med vetenskap och så. Så alltså det han gjorde på Patentverket var att granska patentansökningar, och det gjorde han ganska... han kunde granska dagens skörd av patent, kan man säga, på förmiddagen. Så eftermiddagen kunde han jobba med sin fysik. Skönt! Ja, och det gav frukt. Det 1905, när han var 26 år, så är hans, kan man säga, mirakelår. Ja, men kan vi inte vänta med mirakelår en liten stund? För det är här på något sätt grunden lägg, så är inte det. Vi tar det lite senare, helt enkelt.
Under Control med Calvin Harris och Alesso här i morgonpasset till P3. Vi sitter och pratar Einstein med Gustav Källstrand. Och det kommer vi fortsätta göra lite längre fram här också efter vi har släppt in Juni. Om ni har frågor om Einstein till Gustav så skicka gärna in dem till 72250 och så skriver ni P3 mellanslag och så frågan. Och det är alltså sms:et som jag tar upp nu. Och Hanna, hur mejlar man inte programmet? Ja, det är ganska enkelt. Det är bara p3morgonpasset@sverigesradio.se. Ja, det är inte så svårt. Det borde jag ha lärt mig nu, tycker jag. Och det ska jag lära mig till nästa gång. Joni? Ja? Ja, du var knappt vid mikrofonen, eller? Lite för långt bort. Vi har inte riktigt kunnat släppa att det är Jonis sista morgon. Nej, det är jättesorgligt. Ja. Men vet du vad vi gör? Vi lägger bara locket på och sen så bara tänker vi att det inte är så. Och så får du leverera dina news ändå. Precis, och här är rubrikerna i P3-nyheter 8:30. Nytt terrorattentat i Ryssland och svenskar betalar inte längre mest skatt i EU. Men vi börjar med det här. P3. Allt fler unga killar söker sig till kriminella gäng enligt polisen och socialtjänsten. I Södra Järva i Stockholm försöker man vända den trenden där samarbetar polis, socialtjänst och skola. Polisen Frida är en av dem som jobbar i projektet. Det vi märker mest lågt ner i åldrarna, det är ju i sådana fall antingen att man följer med äldre på brott, alternativt att man är utåtagerande och skadar andra. I insatsgruppen är sekretessen bruten. Det innebär att polis, skola, socialtjänst kan samarbeta och hjälpa varandra fylla i där de andra saknar information. Man får en överblick om vilka insatser som behövs göras och kan agera snabbt. Inriktningen är tonåringar, men man skulle vilja börja mycket tidigare för att få en chans att hindra den unga att hamna i kriminalitet, som den ofta gör alldeles för tidigt. Michel började sin kriminella bana då han snodde Pokémon-kort och kulor i grundskolan. Jag gick inte in på lektionen, jag väntade utanför och kände allas jackor och tog allt jag kom åt. Idag tillhör Michel ett tungt kriminellt gäng. Han har vapen och bär skottsäker väst. Testosteronstinna, arbetslösa, unga killar med noll framtidsutsikter. Ofta med bökiga familjeförhållanden. Det är lätt att kompensationen blir gängtillhörighet. Daniel Westerhav är forskare på Brottsförebyggande rådet. Det är den här lättkränktheten i kombination med en relativt god tillgång på vapen kan nog vara en av förklaringarna till att antalet skjutningar inom den kriminella miljön faktiskt har ökat. Reporter Susanna Einerstam. Med bara några veckor kvar till OS i Sochi har Ryssland och stan Volgograd skakats av ett nytt terrordåd nu på morgonen. Minst 15 människor har dödats av en explosion på en buss. Och igår dödades minst 17 personer i ett självmordsdåd på centralstationen där. En tjetjensk rebellledare har hotat med terror mot civila för att störa vinter-OS i Sochi i februari. Och nu ska det handla om boxningsskador. Allmänheten ska inte behöva betala sjukvårdskostnaderna för de boxare som får svåra skador under sina matcher. Ja, det föreslår filosoferna Torbjörn Tännsjö och Claudio Tamburini vid Stockholms Center Healthcare Ethics och Stockholms universitet i en debattartikel i Dagens Nyheter idag. Och allra helst vill de att all boxning kriminaliseras helt och hållet. Ett annat förslag är att boxarna själva ska tvingas betala för sjukvården och att de ska kunna teckna försäkringar. Men det bästa vore om arrangörerna får stå för kostnaderna enligt Tännsjö och Tamburini. Det berättade David Karr. I många år hade Sverige världens högsta skatter, men nu visar statistik att vi är nere på fjärde plats efter Danmark, Belgien och Frankrike. Och vi fortsätter neråt. Andreas Berg är nationalekonom i Lund och forskar om välfärd. Det här är utfallet utifrån den ekonomiska politik som vi har sett förts under de senaste åren, som har syftat till att sänka skatterna som andel av ekonomin. Som högst låg Sveriges skatter på cirka 50%. Idag har skatterna kommit ner till under 45%. Och om den takten fortsätter så är Sverige nere på EU-genomsnittet 40% inom 67 år. I Lund har krogvåldet minskat rejält sedan polisen, kommunen och krögarna börjat samarbeta för 2 år sedan. I år har det anmälda våldet minskat med 16% jämfört med året innan, det här skriver Sydsvenskan. Och det sätter punkt för P3 Nyheter 8:30. Nu fortsätter morgonpasset. Tack så mycket Joni och hej då Joni. Morgonpasset i P3.